Snake. Anna dead. Jag pushar höger flank. Han är här. Han jag drar om tusen dit. Oh, wallbang! Got him. Han är där, han är bara här ute. Got him. Got him. Men alltså, skojar du med mig? Got him. Rip. Got him. Snyggt. Ho ho. Got him. Hey, hey. Där är han, det fanns. Han hoppades ner säkert. Ja. Han var skadad. Vad roligt.
got him. Got him. Oj. Jag snar in en nej på den våningen. Hur fan du i en hand? Jag såg han inte. Resta dig, sen stoppar min blid. Ja, gör så. Okej, så vi får inte se om han är vit. Nedvåningen, tror jag. En kort. Jag hittade att du inte sätter den här bomblansen.